Det ser ju bara till dig. Han ser ju bara till dig. Vad gör vi nu då? Skölja av mig troligtvis. Kan du lämna in dem? Bara, du klarar det ultimata testet med toppa i färg. Ja, grön färg dessutom. Dessutom. Låter det droppa av lite. Då fyller du. Det här är inte water, det här är färg. Vad funkar bra det där? Tre missade samtal. Jaha. Det hjälpte Johnny. I'm not talking to you from a fergburk. Fan vad konstigt. Ska man ta en pensel tror jag. Det är jobbigt mycket färgknapparna tycker jag. Det är inte som man har lust att blåsa bort heller, för man kommer ju få allting i ansiktet. Ringa alltså. Fan vad schysst.